Blåsigt. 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 Studerande. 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 Tidigt. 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 Häst. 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 Potatis. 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 Sätta. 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 Långsam. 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 Socker. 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 Skratt. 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 Ung. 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 Blåsigt. Blåsigt. Studerande. Studerande. Tidigt. Tidigt. Häst. Häst. Potatis. Potatis. Sätta. Sätta. Långsam. Långsam. Socker. Socker. Skratt. Skratt. Ung. Ung. Anlända. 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 Linjal. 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 Ganska. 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 Kärlek. Kärlek. Kärlek.
Kärlek. Tryck. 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 Vän. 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 Rik. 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 Farfar. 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 Tvätta. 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 Ful. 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 Anlända. Anlända. Linjal. Linjal. Ganska. Ganska. Kärlek. Kärlek. Tryck. Tryck. Vän. Vän. Rik. Rik. Farfar. Farfar. Tvätta. Tvätta. Ful. Ful. Arm. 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 Prova. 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 Middag. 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 Start. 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 Hata. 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 Ris. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Rör. Rör.
Rör. Rör. Räv. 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 Snabbt. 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 Arm. Arm. Prova. Prova. Middag. Middag. Start. Start. Hata. Hata. Ris. Ris. Känna till. Känna till. Rör. Rör. Räv. Räv. Snabbt. Snabbt. Väder. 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 Låna. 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 Våt. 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 Nötkött. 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 Axel. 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 Svår. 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 Sjuk. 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 Avsluta. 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 Lim. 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 Får. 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 Väder. Väder. Låna. Låna. Våt.
våt nötkött nötkött axel axel svår svår sjuk sjuk avsluta avsluta lim lim får får söt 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 bra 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 koka upp koka upp koka upp koka upp falla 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 besök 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 sluta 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 sitta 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 simma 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 komma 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 bakåt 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 söt söt bra bra koka upp falla falla besök besök sluta sluta sitta sitta simma simma komma komma bakåt bakåt
Skön. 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 Höger. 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 Gammal. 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 Vegetabiliska. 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 Frånvarande. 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 Dyr. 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 Hjälp. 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 Kanske. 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 Plocka. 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 Groda. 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 Skön. Skön. Höger. Höger. Gammal. Gammal. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Frånvarande. Frånvarande. Dyr. Dyr. Hjälp. Hjälp. Kanske. Kanske. Plocka. Plocka. Groda. Groda. Brorsan. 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 Sova. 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 Smörgås. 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 Läsa. Läsa. Läsa.
Läsa. Kniv. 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 Katt. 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 Hungrig. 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 Blåsa. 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 Tå. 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 Bakom. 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 Brorsan. Brorsan. Sova. Sova. Smörgås. Smörgås. Läsa. Läsa. Kniv. Kniv. Katt. Katt. Hungrig. Hungrig. Blåsa. Blåsa. Tå. Tå. Bakom. Bakom. Små. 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 Träffa. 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 Runda. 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 Leende. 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 I. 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 Klocka. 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 Näsa. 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 Skicka. Skicka.
Skicka. Skicka. Mun. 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 Skrika. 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 Små. Små. Träffa. Träffa. Runda. Runda. Leende. Leende. I. I. Klocka. Klocka. Näsa. Näsa. Skicka. Skicka. Mun. Mun. Skrika. Skrika. Fattig. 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 Fråga. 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 Elefant. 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 Kör. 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 Suddgummi. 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 Röd. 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 Både. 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 Räkna. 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 Lärare. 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 Vänta. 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 Fattig. Fattig. Fråga. Fråga. Elefant.
Elefant. Kör. Kör. Suddgummi. Suddgummi. Röd. Röd. Både. Både. Räkna. Räkna. Lärare. Lärare. Vänta. Vänta. Hoppas. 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 Sjuksköterska. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Leva. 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 Promenad. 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 Behöver. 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 Oroa. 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 Gråta. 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 Orm. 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 Mage. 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 Hoppas. Hoppas. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Ha på sig. Ha på sig. Leva. Leva. Promenad. Promenad. Behöver. Behöver. Oroa. Oroa. Gråta. Gråta. Orm. Orm. Mage. Mage.
nu, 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 växa, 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 växa. Gå. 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 Lycklig. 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 Djur. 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 Vilja. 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 Betala. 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 Sur. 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 Mat. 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 Strumpor. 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 Nu. Nu. Växa. Växa. Gå. Gå. Lycklig. Lycklig. Djur. Djur. Vilja. Vilja. Betala. Betala. Sur. Sur. Mat. Mat. Strumpor. Strumpor. Äta. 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 Fånga. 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 Valp. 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 Svag. Svag. Svag.
svag, stor, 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 baka, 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 inbjudan, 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 frukost, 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 dotter, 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 sväng, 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 äta, äta, fånga, fånga, valp, valp, svag, svag, stor, stor, baka, baka, inbjudan, inbjudan, frukost, frukost, dotter, dotter, sväng, sväng, tandläkare, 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 kontrollera, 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 känsla, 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 klassrum, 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 anka, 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 när, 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 golv, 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 kanin, kanin,
Kanin. Kanin. Kläder. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Tandläkare. Tandläkare. Kontrollera. Kontrollera. Känsla. Känsla. Klassrum. Klassrum. Anka. Anka. När. När. Golv. Golv. Kanin. Kanin. Kläder. Kläder. Lära sig. Lära sig. Armbåge. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Hitta. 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 Håll. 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 Dra. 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 Stövlar. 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 Slips. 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 Torr. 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 Dun. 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 Farbror. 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 Armbåge. Armbåge. Tvärs över. Tvärs över. Hitta.
Hitta. Håll. Håll. Dra. Dra. Stövlar. Stövlar. Slips. Slips. Torr. Torr. Dunn. Dunn. Farbror. Farbror. Billig. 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 Jobb. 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 Rena. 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 Familj. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Spela. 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 Lejon. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Ben. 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 Ledsen. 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 Billig. Billig. Jobb. Jobb. Rena. Rena. Familj. Familj. Använda sig av. Använda sig av. Spela. Spela. Lejon. Lejon. Skaffa sig. Skaffa sig. Ben. Ben. Ledsen. Ledsen.
Hög. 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 Säga. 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 Kyckling. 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 Häftigt. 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 Kall. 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 Fläsk. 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 Tror. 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 Tå. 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 Go. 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 On. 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 Hög. Hög. Säga. Säga. Kyckling. Kyckling. Häftigt. Häftigt. Kall. Kall. Fläsk. Fläsk. Tror. Tror. Tå. Tå. Go. Go. On. On. Byxor. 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 Sax. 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 Trevlig. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar.
Stanna kvar. Tallrik. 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 Törstig. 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 Ansikte. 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 Kock. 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 Värma. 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 Resten. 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 Byxor. Byxor. Sax. Sax. Trevlig. Trevlig. Stanna kvar. Stanna kvar. Tallrik. Tallrik. Törstig. Törstig. Ansikte. Ansikte. Kock. Kock. Värma. Värma. Resten. Resten. Gris. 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 Bära. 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 Blå. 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 Kjol. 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 Förstå. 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 Mycket. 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 Smutsig. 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 Känna. Känna.
känna, känna, lilla, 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 lilla. Runt, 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 runt. Gris, gris. Bära, bära. Blå, blå, kjol, kjol, förstå, förstå, mycket, mycket. Smutsig, smutsig, känna, känna, lilla, lilla, runt, runt. Hård, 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 hård. Låg, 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 låg. Kropp, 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 kropp. Jacka, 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 jacka. Stå, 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 stå. Nacke, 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 nacke. Ensam, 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 ensam. Varm, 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 varm. Punkt, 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 punkt. Beröm, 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 beröm. Hård, hård. Låg, låg. Kropp,
kropp, jacka, jacka, stå, stå, nacke, nacke, ensam, ensam, varm, varm, punkt, punkt, beröm, beröm, måla, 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 tacka, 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 sälja, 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 öra, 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 dansa, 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 steka, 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 stänga, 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 dryck, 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 vatten, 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 efter, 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 måla, måla, tacka, tacka, sälja, sälja, öra, öra, dansa, dansa, steka, steka, stänga, stänga, dryck, dryck, vatten, vatten, efter, efter,
Växla. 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 Öga. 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 Borsta. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Peppar. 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 Hoppa. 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 Dålig. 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 Get. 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 Stol. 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 Tärningar. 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 Växla. Växla. Öga. Öga. Borsta. Borsta. Njut av. Njut av. Peppar. Peppar. Hoppa. Hoppa. Dålig. Dålig. Get. Get. Stol. Stol. Tärningar. Tärningar. Ha. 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 Tillbaka. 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 Dö. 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 Arg. Arg. Arg.
Arg. Fisk. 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 Grå. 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 Moster. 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 Bröst. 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 Färg. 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 Hacka. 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 Ha. Ha. Tillbaka. Tillbaka. Dö. Dö. Arg. Arg. Fisk. Fisk. Grå. Grå. Moster. Moster. Bröst. Bröst. Färg. Färg. Hacka. Hacka. Dörr. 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 Igen. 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 Fot. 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 Göra. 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 Ägg. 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 Läkare. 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 Lätt. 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 Molning. Molning.
Molning. Molning. Bra. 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 Tjock. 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 Dörr. Dörr. Igen. Igen. Fot. Fot. Göra. Göra. Ägg. Ägg. Läkare. Läkare. Lätt. Lätt. Molning. Molning. Bra. Bra. Tjock. Tjock. Sjunga. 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 Börja. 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 Närvarande. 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 Bok. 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 Polis. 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 Stark. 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 Prata. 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 Se. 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 Skära. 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 Lång. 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 Sjunga. Sjunga. Börja. Börja. Närvarande.
Närvarande. Bok. Bok. Polis. Polis. Stark. Stark. Prata. Prata. Se. Se. Skära. Skära. Lång. Lång. Fylla. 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 Tumme. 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 Gul. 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 Tand. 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 Cykel. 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 Svart. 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 Lyssna. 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 Flyga. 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 Godis. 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 Ner. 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 Fylla. Fylla. Tumme. Tumme. Gul. Gul. Tand. Tand. Cykel. Cykel. Svart. Svart. Lyssna. Lyssna. Flyga. Flyga. Godis. Godis. Ner. Ner.
Döda. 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 Grön. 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 Bära. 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 Köpa. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Vår. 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 Kök. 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 Blomma. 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 Följ. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Döda. Döda. Grön. Grön. Bära. Bära. Köpa. Köpa. Ha sönder. Ha sönder. Vår. Vår. Kök. Kök. Blomma. Blomma. Följ. Följ. Ha kvar. Ha kvar. Dröm. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Mjölk. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på.
Kolla på. Uppsättning. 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 Salt. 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 Gaffel. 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 Anteckningsbok. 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 Lära. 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 Flytta. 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 Dröm. Dröm. Tycka om. Tycka om. Mjölk. Mjölk. Kolla på. Kolla på. Uppsättning. Uppsättning. Salt. Salt. Gaffel. Gaffel. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Lära. Lära. Flytta. Flytta. Passera. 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 Brun. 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 Ursäkt. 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 Ringa. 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 Caps. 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 Skriva. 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 Lektion. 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 Byta. Byta.
Vita. Vita. Ljuv. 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 Ge. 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 Passera. Passera. Brun. Brun. Ursäkt. Ursäkt. Ringa. Ringa. Caps. Caps. Skriva. Skriva. Lektion. Lektion. Vita. Vita. Ljuv. Ljuv. Ge. Ge. Knä. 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 Springa. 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 Bröd. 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 På. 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 Penna. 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 Säker. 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 Arbete. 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 Hund. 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 Aldrig. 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 Knä. Knä. Springa. Springa. Bröd.
Bröd. På. På. Penna. Penna. Säker. Säker. Arbete. Arbete. Hund. Hund. Hatt. Hatt. Aldrig. Aldrig. Mormor. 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 Mor. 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 Kort. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Studie. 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 Ut. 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 Snabb. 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 Tala. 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 Gruta. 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 Öppna. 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 Mormor. Mormor. Mor. Mor. Kort. Kort. Ring upp. Ring upp. Studie. Studie. Ut. Ut. Snabb. Snabb. Tala. Tala. Gruta. Gruta. Öppna. Öppna.